välkomna till ännu en video. Detta är en video med Hugo. Ja, den är din. Och som ni ser här, jag har fått hem en låda. Duktig Vove heter den. Det är en månadsbox som är till hundar. Som man får hem varje månad. Och som, vad heter det, har man inte börjat prenumerera på den här boxen tidigare och vill göra det, så är alltid först så är alltid första boxen gratis. Och sen är det, om det var 299 kronor i månaden sen som man betalar för den. Och jag tänkte att det här kommer bli en ny kategori på min kanal, där jag varje månad kommer göra såna här video tillsammans med Hugo. Och ja, då kommer ni också få se när Hugo, oj, när Hugo, ja, liksom blir större för varje månad också. Och sen också att det kan vara kul med en ny kategori till hundar. Som säger du, Hugo, är du taggad på att öppna? Jag tror han är jättetaggad på detta. Så att innehållet brukar vara typ lite godis, kanske någon liten nyhet och någon liten leksak. Vad jag fattar det som. Ja, ska vi öppna den, killen? Ja, ska vi öppna? Ska vi se hur vi ska öppna det här? Nej, Hugo, inte så. Du, var försiktig. Du, Hugo. Ja, jag är rädd att jag ska. Så. Där sätter vi saxen. Och så ska vi se här när vi öppnar den. Så. Vad mycket saker, Hugo. Vad mycket saker. Ja, nu ska vi se. Ja, lugn nu, Hugo. Så att det första man får upp. Här är någon. Hugo. Det är någon poncho, verkar det som. Poncho någonting. Vi ska öppna och se. Nej. Det var inget med regn alls att göra, utan det var lite godis så här till hunden. Och jag ska också säga det att den här boxen är för mindre raser. Det finns en box som är för mindre raser och en annan box som är för hundar som är större. Så den här är för dem som är lite mindre. Nej, hörru! Hugo! Nu hittade han någonting. Hugo! Hugo, kom här! Hugo, vad hittade du? Nu ska vi se upp detta först. Detta hittade Hugo. Jag tror detta är någon leksak. Ja, av något slag. Där är väl också så man kan gömma lite godis här. På varje sida. Så att, ja. Och sen här så har vi något annat. Kycklingben har vi här. Åh, här är jättebra. Här har vi, tycker att Hugo är lite så här. Ja, han mår bättre liksom när det är lite mer spannmålsfritt, tror jag. Ja, Hugo. Så att det här Boxy har vi kört med innan. Till Hugo. Och Hugo, detta är små kycklingbitar som är både för valpar och för lite större hundar. Så att det ska vi prova sen, gubben. Sen har vi något kort här också.
något Halloween-box kommer sen. Eller något sånt. Sen har vi något stort. Här har vi något stort. Detta med någonting med havsgrejer. Här är också lite godis. För det är också det är spannmålsfritt detta. Och det är något med fisk. Och sen har vi då det här Halloweenaktiga. Hugo. Ja, Hugo. Titta här Hugo vad du har fått. Och så är det. Den låter lite så här. Så. Ja. Och så. Vi ska se vad det. Förlåt. Så står det. www.petplay.com kan man köpa detta på. Och så är det ja, lite godis. Ska det föreställa liksom som. Det här man kunde ta loss det tydligen. Oj. Och så. Så piper den här. Små sakerna. Vad kul Hugo. Det får vi leka med sen. Men att detta. Det här var faktiskt allt som var i. Duktig vovve-boxen. Så att. Ja. Det gick ganska snabbt. Jag tänkte att vi ska väl spara lite på det här godiset, tänkte jag. Ja, du tyckte om boxen, Hugo. Den var nästan roligare än allt andra, tror jag. Så, är ni sugna på att själva köpa en sån här månadsbox till era hundar? Så är det... Ja, så är det duktigvovve.se, tror jag. Man går in och beställa. Man kan även följa dem på Facebook och Instagram. Hashtag duktigvovve. Så att... ja. Detta var allt vi hade för den här videon, eller hur, Hugo? Ja, vi fick massa roliga saker. Ja. Tack för att ni tittade på den här videon. Och ja, tyckte ni att detta var kul? Så ge gärna videon en tumme upp. Och så kommer jag fortsätta göra såna här månadsvideos med Hugo. När han får sån här box. Var det kul killen? Ja. Ja, så att tack för att ni tittade. Så ses vi i nästa video helt enkelt. Hejdå! Ska du säga hejdå till tittarna? Ja.